Hejsan! Hejsan Youtube! Hejsan Youtube, det var länge sedan. Jag heter Sulaiman och jag har fått så här många glassar av GB Glass. För de fyller år och de säger till mig: Sulaiman, vi tycker att du är jättesnällt och rolig och fint människa, så vi ska skicka till dig olika glassar, så ska du prata med dem om dem på Youtube. Vi kan börja med de här två glassar. Vi har vanlig daim och så har vi daim lakrits. Wow! Kolla! Nu har jag tänkt att jag ska försöka beskriva smak. För jag har en kompis som heter Gordon Ramsay. Och han kan beskriva smak. Och kanske det är salt. Nej, det är socker. Nej, det är bäsk. Och nu har jag tänkt att jag också ska försöka göra som min kompis Gordon Ramsay. Jag tycker att den smakar som gräddig och lite daim, socker, karamell. Det smakar som regnbåge och ängeltårar. Så, ja. Då lägger vi den här och när vi är klar med den. Och det här är den nya, som heter daim lakrits. Och då öppnar vi den också. Och den är helt svart! Ooh, darkness! Skräckfilm! Så. Då ska vi smaka den också. Oh. Kommer ni ihåg när vi var små? Så fanns det tuggummi. Och vad heter det? Det fanns jänka tuggummi som var en blå med en vit isbjörn. Sen fanns det en lakrits tuggummi också. Och den smakar exakt som lakrits tuggummi. Och jag verkligen känner lakrits. Så som där en vanlig smakar regnbåge, denna som regnbåge, men det kommer Oscar attack. Så det smakar så stark, kraftig. Wow! Så jag skulle säga att om du inte gillar lakrits så har du vanlig daim. Och om du gillar lakrits så tycker jag att du absolut ska shoppa på daim lakrits. Tack så mycket! Sen så finns det också daim lakrits mini. Och det är daim lakrits som jag har precis smakat fast i strutt. I små strutt. Så nu ska vi öppna. Jag känner som jag har fått julklappar av GB Glass. Men det är inte jul, det är påsk. Så jag har fått julklappspåsk. Wow. Nu öppnar jag och kollar. Och de är precis. Vad gullig. Den är så sötig. Och jag tycker att den här är perfekt om du till exempel har små barn. För när jag var liten, Sulaiman, så tycker jag om att hålla glass så. För jag springer så, hejsan! Jag heter Sulaiman och jag äter glassar. Så. Denna ska jag lägga in i frysen och spara den. För jag har överraskning senare. Oh, mysterium. Sen så har vi också... hallå. Chokladpralina. Och då finns det hasselnöt, kaffe och karamell. Oh, det öppnas så fint. Wow, romantisk. Oj, vad gott. Den smakar som om du får fina gäster över till din hus och du vill visa dem, oh, kolla, jag är vacker, jag är glamorös, så tar du fram och säger: vill du kanske ha praliner? Det finns olika smak. Wow, sexig. Så. Nu har jag tagit fram en skål och en karamellsås från GB Glass som heter Salted Caramel. För den har lite salt i sig. Och visste ni, lyssna nu smart så lajmad. Min fråga lärde mig att om du lägger salt i en mat eller i efterrätt så tar den fram chokladsmak extra mycket. Så denna är jättegott med GB Glass gammaldags vanilj, för den här smakar lite så gammal äkta vaniljglass och jag tycker den är jättegod med denna. Men nu vill jag visa er hur man också kan lägga det med dessa. Jag vet inte om ni kan se, men det finns choklad i glassen precis som det finns choklad i nougatglassen. Detta är nougatglassen längst till
båge. Och den här choklad. Så den här också choklad. Och det är samma. De är kusin. Oh. Wow. Den smakar verkligen. Oj. Den heter oj. Nu finns det inte jättemycket tid kvar. Så jag tänkte bara visa er exempel vad det finns mer. Jag visar ett nugget. Men sen finns det också min favoritglass som heter 88. Sen finns det också Texas pecan. Och den är jättegod. Sen så vet jag att det finns många där ute som tycker om Marabou-choklad. Och det finns också en GB-glass som är Marabou-choklad. Så om du till exempel kollar Netflix och du vad ska jag välja? Ska jag välja glass eller ska jag äta choklad? Då tar du denna. Sen vad jag inte har visat är såna här paket. Och i de här paketet finns 20 glassar och 10 glassar. Och det är perfekt om till exempel någon fyller år och ni vill ge glassar till allihopa. Till exempel någon fyller år i skola och du vill ge glassar till alla hans kompisar i klassen. Men jag har ett överraskning! Kommer ni ihåg att jag la denna i frusen till en överraskning? Och nu ska jag visa er den överraskningen. För GB glass fyller ju år. Så jag har gjort en tårta till dem. Jag har gjort tårta! Så jag har tagit en daim lakritsglass och lägga in en daim lakritsglass. Så det är daim lakritsglass tårta. Så. Men jag hittar ingen juice. Jag vill lägga in en juice här på den. Så det blir vacker. Men jag hittar ingen så jag har tändare. Så nu ska vi göra så. Jo må de leva. Jo må de leva. Jag må leva 100 år. Grattis! Hej då! Glöm inte att ni ska prenumerera. Klicka prenumerera knapp. Och samma PewDiePie. Klicka prenumerera. Så klicka tumma upp. Hej då!